Fotbollen betyder allt. Det är klyschigt att säga, men det är verkligen sant. Fotboll betyder allt. Jag skulle inte kunna tänka mig ett liv utan fotboll. Och det har jag sett nu de här 6 månaderna som jag har skadat, typ ungefär 6 månader. Att det känns bara tomt. Det är ett tomrum som blir fyllt av fotboll när jag inte är skadad. Då. Jag hade faktiskt en väldigt bra uppväxt, skulle jag säga. Jag spelade mycket fotboll under hela min uppväxt. Det var nästan all fokus på det. Jag bodde både i Kallela och Akara, som sagt. Där jag var, då mina föräldrar var skilda, så var jag på båda platserna. Och där kunde jag spela fotboll med olika människor och få olika perspektiv och så här, ta upp olika saker för olika människor. Jag var 6 år när jag kom i kontakt med fotboll. Och då var det genom att jag var ute och spelade fotboll med min stora bror. Och han och hans kompis, han är lillebror, och vi spelade en match tillsammans. Och vi vann, och jag kände bara att det här var väldigt kul, så att jag blev intresserad. Sen jag var yngre så hade jag Ronaldinho som förebild. På min första match så hade jag ett tjockt hårband där stod Ronaldinho 10. För det var min storebror som älskade Ronaldinho, så jag blev också göra det. Jag känner att det har gått bra och snabbt, skulle jag säga. Men att det känns som att jag bara börjat och att det finns mycket mer att hämta. Så att, för det är jag väldigt taggad på, att utveckla mig själv och bli ännu bättre. När jag bröt benet i min debut så var det faktiskt väldigt hemskt. Det gjorde ont. Jag var typ arg, ledsen för att jag inte kunde spela, för jag hade verkligen sett fram emot att spela med Häcken. Det var en ny klubb liksom. Så det var jobbigt. De 2 första veckorna var det värsta. Det var det värsta. Då tyckte jag typ mest synd om mig själv. Och sen så kände jag bara efter det, nej, nu måste jag ha tagit mig själv och rycka upp mig liksom. Vad gör du för att motivera dig själv? Titta på en boll. Nej, jag ska. Men jag kollar fotbollsmatcher, highlights, alltså så här på YouTube, vad som helst. Jag blir sugen av allting. Bara jag ser en fotboll så blir jag sugen på att spela fotboll. Att jag är den första med den här bakgrunden är faktiskt väldigt stort som tjej. Förhoppningsvis så kan jag bana en väg för unga tjejer som är med samma bakgrund. Och jag är väldigt tacksam ändå för att det har format mig till den jag är idag. Det har gett mig en attityd som inte alla tjejer har, till exempel fotbollsplanen. Jag vill visa att vilka förutsättningar du än har så kan du ändå lyckas. Så länge man kämpar, allt är möjligt. Att folk ser mig som en talang är väldigt kul och jag är väldigt glad över det och tacksam. Det medföljer att du får en del förväntningar på dig. Hur hanterar du det? Helt ärligt, jag försöker inte tänka så mycket på det. Alltså, jag gör det här för att jag älskar fotboll. Jag vill bli bäst i världen. Det kommer komma press med det. Men det känns bättre att jag som lägger kraven istället för att någon annan ska lägga kraven på mig.